du kommer dit och försöker spionera, va? Vad bor du där ens? Bor du där? Jag har inte med det här. Men vad fan kommer du där för då? Varför går du dit för? Och stick. Alltså. Jag säger stick, va? Och ring chefen, ring polisen, ring då! Ring då! Varför kommer du efter oss? Varför kommer du efter oss? Jag ska hjälpa honom. Hjälp honom med vad? Bo han där? Ja. Bo han i din bunker? Bo han i den där bunker? Ja. Jag ska hjälpa honom. Jag frågar, bo han i den bunker? Ja, nej, du ska inte få prata, skit! Jag ska bo han i den bunker, frågar jag, gör det med! Nej, jag har inte. Fan, gick inte i den bunker första gången. Filma, varsågod, MC, filma mig. Filma, nej men låt han filma mig. Det är jättebra. Bra, filma mig. Filma, har du fått det? Vill du ha mina personuppgifter också? Vill du ha mina personuppgifter också? Du uppför det på ett nej, du uppför det på ett dåligt sätt. Du har inte rätt att fråga vad fan jag är, gör här. Du är inte någon fucking hövding här. Du äger inga fastigheter här. Nej, jag går på vad Stockholmsen gör. Vad fan skiter i vad Stockholmsen gör? Du äger inte någonting här. Men det här är inte allmän plats. Men fan är det om det är inte allmän plats? Vad vet du vad jag gör? Det är klart jag måste fråga. Nej, du har inte rätt att fråga någonting. Jo, det har jag. Du har inte alls. Du har inte alls. Jag har rätt att fråga. Du har inte alls att fråga. Du ska vara jävligt glad. Ja, kör bara. Hota. Stäng in det. Hota bara, gör det. Vänta bara. Fucking hålla.